Hej där! Ny vecka och sista veckan för A-laget innan OS-uppehållet. Vi kör en liten koll på hur det har gått för våra lag under veckan som gick. Damerna reste till Leksand i helgen och spelade sin 13:e seriematch. Det blev också såklart, får vi nästan säga, en 13:e raka segern. 10-0 på Leksand 2. Nu ska det väldigt mycket till om man ska missa kvalet till SDHL. Definitiv punkt på den diskussionen kan man sätta hemma själva här på lördag då Västerås kommer på besök. Så håll utkik efter tider så kan vi gå dit och stötta tjejerna i sin kamp för platsen i den högsta serien. J20 var ute på en liten roadtrip i helgen. Vinst mot Brynäs 2-1 i lördags följdes upp med en förlust, samma siffror mot Djurgården på Hovet i söndags. J18 har varit matchlediga helgen men får en lite tuffare vecka den här veckan. Börjar redan imorgon borta i Karlskoga mot BIK och följs upp då med två matcher under kommande helg. Färjestad ligger just nu på en femte plats i den södra J18 av svenskan. U16 vann 5-3 mot Mora här hemma i helgen och sitter säkert på en andra plats i U16 Elit Västra. Och vårt A-lag, jag hade bara en match under den veckan som gick och den var i Göteborg i lördags. Färjestads utvisning alltså, Frölunda i 6-5 spel. Bra passning, så kommer ett friläge för Dahlin! Och Haugen kommer ut långt! Och avväpnar Dahlin! Almqvist för Westerholm. Almqvist. Dahlin. För styrning, och det är bort till mål! Frölunda gör det på mållinjen med ett överläge! Här är ett friläge för Sebastian Stålberg på väg mot 2-0. Frölunda klarar Haugen! Lundqvist spelar rakt på Nygård, så kommer Lundqvist att åka ut. Men Nygård tar med sig pucken och sätter ett läge här för Linus Persson. Kör mål! Inte logiskt någonstans. Det är väl det som någonstans är underbart med den här sporten. Det ska bli intressant att se vad som händer här efter. Dels om det blir en utvisning efter Sigalett på här i det här läget. Nilsson Åslund framför kassen i backläge. Virtanen på den vänstra sidan. Martin Johansson skott i mål! Färjestad gör 2-0 mot en styrning från nära håll väl. Och Marcus Nilsson eller Jesse Virtanen skjuter. Rick Axelsson hämtar punken. Backen flippar skott. Lennström i mål! Den sitter i 3-1 Färjestad!
tuff kväll för Johan Gustafsson, såklart, som har stått sysslolös. Undan Dahlin rakt på Martin Johansson som lägger för Nilsson. Och här borta friläge för Åslund som gör 4-1 för Färjestad. Per Åslund, senaste målskytten. Och rullgardinen ner för Roger Rönnberg och hans Frölunda. Vad händer i Skandinavium? Johan Gustafsson lämnar Frölunda-buren. Utbytt för andra gången den här säsongen mot just Färjestad. Frölundas möjlighet in i matchen. Kanske kommer den i där numerära överläget i slutfasen av period nummer 2. Lärs. Donovan nytt skott. Haugen släpper retur. Olofsson och pucken går bort. Första gången i den andra perioden kommer något slags oväsen inifrån Skandinavium. Detta är Frölunda reducerat till 2-4 i numerärt överläge. Stolberg läser den där situationen, lägger in här för Hjalmarsson som spelar och styrning, och Haugen tar den inte, för Mats Roselli Olsen reducerar. Det är 3-4 i Göteborg. Västerholm, Grundström, och här är Morsak, söker sig in i mitten, avvaktande utvisning. Nörsteberg skottar bort! Det är 4-4! Det är 4-4 i Skandinavium! Frölunda har gått i kamp! Herregud, vilket draget! 48-19 i skott. 6,8 sekunder kvar. Sedan förlängning kommer ett avslut här. Det kommer där! Och det är rörigt framför Haugen, backhandskott! Och pucken är lös. Perioden är över. 60 minuter spelade i Skandinavium. Vilken underhållning det har varit. Maximalt 5 minuters spel. Inget mål. Vänta straffläggning. Lennström. Theodor Lennström. Vilken uppåtning. Lennström för avgörande. Och pucken är mål. Theodor Lennström avgör den här matchen i Skandinavium efter 18 sekunder av förlängningen. Han gör sitt andra mål i matchen. Och vilken mål! Vad gör du? Det var så riktigt gött, jävligt starkt att vinna den här matchen och ge den till en som dribblar upp hela jävla Skandinavien här idag. Så att, Teddan, jag tycker vi kommer ut och gör en riktigt bra bortamatch mot Frölunda och vi jobbar riktigt hårt. Sen har vi Lars oss kvar i kassen och vi är effektiva. Hipp hipp! Bra! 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 Vi tar 5-6 poäng i Göteborg, Ante, efter dagens 5-4-seger efter förlängning. Jag vet att du sa någonting till Theodor Lennström innan förlängningen skulle starta. Vad sa du till han? Jag sa till Teddan att du börjar, Teddan, sa jag. Första bytet där som back. För Teddan har en fantastisk skridskoåkning. Han är lurig, han är duktig utmanare mot den. Så då sa jag åt honom att får du pucken, Teddan, så kör solo, sa jag, slog han på axeln. Så man kan säga att det är en riktig torped. Han gör precis det man vill att han ska göra. Coachseger alltså? Ja, det vet jag inte. Men det gäller på något sätt att ingjuta mod och förtroende när vi har tappat 1-4. Liksom, och försöka få folk att slappna av och göra allt och våga vinna framförallt. Ja, vad säger vi om matchen som sådan? Frölunda kom ut i ett rasande tempo i första perioden och får ju 1-0. Men sen så sa skottstatistiken en sak, men resultattavlan en annan. Hur såg ni på första perioden? Ja, vi visste ju att Frölunda skulle komma ut starkt, det gör de alltid, och få ofta med sig lite utvisningar, och de fick 1-0. Men sen, vi har ju en otrolig skicklighet och kyla i laget som gör att vi vet att får vi lägena så sätter vi dit dem. Och det gjorde vi även här, så att
Frölunda var bra i första, men vi var effektiva och vi är kyliga när lägena kommer. Andra perioden är vi 3-1 och 4-1 och tvingar fram ett målvaktsbyte. Sen får de ett snabbt eller ett mål in till paus. Och i tredje perioden så gasar de på för fullt och kvitterar. Hur gick tankarna då? Ja, det är klart att vi inte är nöjda med att tappa 4-1. Så de får gå i kapp där och Frölunda är bra. Det är ett bra lag vi möter och när de får lite vind i seglen så går det fort. Och de trycker in både trean och fyran. Men sen tycker jag ändå att vi planar ut matchen och försvarar oss bra på slutet av matchen och reder ut det bra. Gick vi tungt på folk eftersom det saknas några större pjäser idag? Ja, det är klart vi gjorde det. Framförallt defensivt så fick många slita ganska tufft. Men det var en bra match för många att få ta ett större ansvar än man brukar göra. Så att det tar vi med oss. Åker du hem hyggligt glad från Göteborg idag? Ja, jag är fruktansvärt glad. Tvåmålsskytt borta mot Frölunda. Hade en spelare på det innan så hade nog kanske tjänat en peng. Vad säger du om dina mål idag? Ja, också var nog rätt höga på det. Det första målet, det var väl egentligen, försöker bara lägga in den på mål. Och han är skymd och den går in i bortre hörnet. Och det andra målet... Det är artisteri det. Det är min gamla specialfint. Inte många mål att jag ska ta den faktiskt. Det funkar ju bra även här. Hur var det att spela idag då? Ja, det var tufft. De kom ut väldigt hårt. De snurrar runt. De åker mycket skridskor och känns som att de är överallt. Men jag tycker vi håller dem på utsidan ändå. Håller dem på utsidan och vi har en bra defensiv match. Med en publikökning på ungefär 1000 pers per match den här säsongen så vet vi ju att folk där ute i stugorna funderar på vad har de gjort egentligen. Är det bara ett sportsligt, en konsekvens av att vi leder målligan eller vad kommer det sig? Boys, ni som vet, tror sig veta. Ja, vi gör mycket mål helt klart och sen är det fantastiskt roligt att omgivningen uppmärksammar att det händer lite grejer i Karlstad. Vi har identifierat en rad punkter. Kanske inte att vi skulle göra mest mål i ligan kanske, men vi har lite andra bakomliggande faktorer som vi ser är lite grann framgångsfaktorerna till att vi har lyckats få en bättre beläggning och en bättre atmosfär helt enkelt i Löfbergs Arena i samband med våra hemmamatcher. Det är väl kanske en del av varför vi lyckas ha över 1000 personer mer i snitt per match, men den stora delen tror jag herr Larsson får svara på, för det är inte bara att vi har ett bra spelschema, vi har paketerat lite annorlunda, de grejerna kanske vi kan komma in på lite senare, utan det är nog mer det nya Färjestad BK som, jag vill lämna ordet gällde till dig Stefan, för det är du som har skapat det. Ja, tack du. Nej, men då har vi gjort tillsammans, så till att börja med väldigt glädjande naturligtvis att vi har en sån publikökning som vi har, sett i ljuset också av att Arena Sverige, Idrott Sverige sliter lite grann med publikfrågan generellt sett, så är det ju naturligtvis extra glädjande att vi i värmlänningar ser en god publiktillströmning, vilket är en nödvändig bas för vår verksamhet totalt sett. Vi har hållit på med den här resan ganska länge och det är liksom inte någon dagssländ att det händer och att det sker, utan det är ett förändringsarbete som vi har drivit i över 3 års tid. Gjort en förflyttning och försökt vara transparenta, ett lite ödmjukare, lite mer involverande, ett lite transparentare, kanske mindre kaxigt Färjestad BK. Vi har tagit i frågor som i många organisationer skulle ha tagits i för länge sedan. Gjort en liten analys av var vi stod och det kan vi konstatera att vårt förhållande till värmlänningarna i mångt och mycket väldigt gott, i mångt och mycket kunde förbättras väldigt mycket. Fördelningen på läktaren mellan män och kvinnor kunde förändras väldigt mycket. Kort sagt så har vi en positiv förflyttning att göra tvärs över och den har vi försökt investera i och ställt om för att möta under en ganska lång period. Först bromsa den här negativa trenden vi hade, planat ut en publikutveckling från någonting som var på väg neråt, plana ut och nu då får vi ett lyft ganska kraftigt uppåt, vilket är väldigt glädjande. Men jag vet inte, jag pratar ju med en hel del människor som inte rör sig innanför de här väggarna och snacket där ute i många år har ju varit att nu måste du göra någonting där borta som det heter här ute på Färjestad. Och kan det vara en del i det här att om organisationen faktiskt är gjord nu, det folk har lite önskat med våran vänner i jordland?
Ja, så är det ju alltid. Och det är ju inte att vi byter människor, utan det är ju mångt och mycket att vi kompetenssätter oss för den värld och verkstad och verklighet vi lever i nu. Och i den konkurrensbild vi har, då pratar jag inte så mycket om konkurrensen vi har på isen, utan konkurrensen om folks tid. Tiden att komma på en ishockeymatch istället för att göra någonting annat. Investeringen att använda sin plånbok och investera i en hockeybiljett istället för att gå på en bio, istället för att köpa en cykel eller vad man nu gör istället. Så det är ju naturligtvis för oss att tilltala värmlänningarna att investera sin både tid och pengar att komma till oss i Löfbergs Arena och se på hockey. Och lyckligtvis då en jäkligt bra hockey med bra underhållning, mycket mål som ni var inne på, en fartfylld anfallshockey som kanske inte Färjestad har stått för på några år, men som vi bjuder på idag. Sen är det väl när man kommer in i en sån här organisation och konstaterar att men varför var det så bra förr och varför var vi på lite sämre märken nu då för ett par, tre år sedan? Ja, så säger man, ja men det är TV:s fel. Jaha, det var TV:s fel. Men det kan ni ju fråga sig, där jag kommer ifrån i min gamla värld. Vi direkt sänder ungefär, berättar mig om jag fel, 140 timmar TV-tid där Färjestad är med. Det kan aldrig vara ett problem. Vi måste samverka med TV-mediet för att stärka produkten totalt sett. Skapa ett större intresse runt det vi gör. Ett större intresse som följer oss i TV, i radio, i tidningar. Innebär naturligtvis att vi som en konsekvens får ett större antal människor som besöker oss också i arenan. Så istället för att se de här medierna som någon form av motståndare, se dem som medspelare och ta nytta av varann, stärker upplevelsen totalt sett. Och det är till nytta för besökarna i arenan också. För känslan är väl den att sen TV kom in, många har ju kanske skällt att nu är det, ser det på TV istället, men snarare så att matcherna ses av så många som aldrig har sett det förut. Alltså våra matcher ses av ännu mer än någonsin. Ja, intresset är större än någonsin. Det breddar målgrupperna som är intresserade av att följa det vi gör. Det gör hockeyn tillgänglig för betydligt fler. Och självklart om vi kompetenssätter oss och gör rätt saker som vi har börjat göra mer och mer, så kommer det också fler människor till våra arenor. Så att det är egentligen, om man tänker på det, en ganska naturlig konsekvens av ett omställningsarbete. Egentligen ganska naturligt, men det är lätt att bli hemmablind för det. Så gör vi som vi alltid har gjort och så undrar vi på varför går inte det här då? Nu gör vi saker lite annorlunda, vi bjuder in på ett annat sätt. Och det är klart att vi får en konsekvens i positiv mening av det. Och i det där så är det ju också att vi har ju satt en målbild som Stefan har pratat om i många olika tillfällen, version 2020, och de sportliga delarna den svarar Stefan för, men det har ju också naturligtvis med övriga organisationerna att göra, att vi ska vara bäst i Sverige, ledande i Europa, och då är det inte bara på hockey utan även på allting annat, och då behöver vi tjänstemän både rycka upp oss och kanske börja jobba på ett annorlunda sätt. Och även om du sa att vi ska inte vara kaxiga eller vi är mindre kaxiga då, så är det väl ingen jätteöverraskning heller att vi faktiskt har växlat upp lite grann i år. Och vi är ju ändå bara början av resan till 2020, och att vi har fått en sån här utväxling i år. Inte helt överraskande, men heller kanske för den delen otroligt roligt. Men det här är ju bara ett första steg, och vi är ju långt ifrån att vi är nöjda, utan det går lite fortare än vad vi hade vågat hoppas på, men vi var rätt säkra på att det skulle gå i den här riktningen innan vi satte igång den här säsongen. Och att vi har luppen på oss och ett intresse från andra klubbar och för att veta hur vi gör, det har vi fått bevis under säsongen, för vi har haft besök av väldigt många från ligans andra klubbar. Släpper man allt eller håller du på någonting liksom? Vad gör man? Ja, men det där är ju, jag vet ju att, menar, möter vi Djurgården eller Frölunda eller HV eller någonting, så är vi otroligt bittra konkurrenter. Och på något vis, när vi kanske slarvigt ibland kallar varandra för kollegor, så är det ju mer att en stark liga stärker ju också Färjestad BK. Det gör ju ont, i alla fall i min själ och de områden jag ansvarar för, att se en tom arena i Gävle exempelvis, eller nere i Karlskrona när man ser mer eller mindre bara tomma stolar. Det är inte bra. Och kan vi bidra med att stärka arenaupplevelsen, arenabeläggningen runt om i hockey-Sverige, så gynnar ju det naturligtvis också Färjestad BK. Och vi har ju varit tydliga, Stefan, med att vi har ju identifierat en modell som vi tror mycket på kring, och det är väl den punkt som vi har satt som absolut viktigaste för i året, om vi bara tittar på beläggning. Stefan har ju nämnt de andra delarna, men om vi bara tittar på beläggning i arenan, så är ju spelschemat en otroligt viktig faktor. Mm. Vi har lobbat stenhårt, vi hade gjort läxan, vi visste vad som var bra för Färjestad BK. Så nu är inte vi dummare än att vi vet att det är 14 lag i ligan. Det går inte att
att bara se till Färjestad BK:s ögon i alla lägen, utan det ska ju vara det gemensamma bästa utifrån ett spelschemaoptimering. Men där är vi ju inte riktigt idag, men för den här säsongen så lobbade ju vi stenhårt med ligan om hur Färjestad BK skulle spela. Dels att vi sparar lite kostnader genom att spela back-to-back Frölunda, eller back-to-back Karlskrona, och fick upp dem hit också. Det sparar vi lite grann, lite Norrlandsresor som harmoniserar bra, men också att lägga matcherna på lördagar, vissa datum, så vi visste skulle bli riktigt, riktigt bra. Så att med spelschemat som grund så visste vi att vi skulle ha väldigt goda förutsättningar att faktiskt kunna få den här ganska jämna publikbeläggning till att ta ett ganska positivt steg uppåt. Men alltså så här lite efterklok nu när vi nästan har spelat färdigt alla de här 52. Test väl utfört kan man nästan säga att det ni satt ihop i det här testprogrammet med spelschema och det här bråket för att få ihop allt det här, eller bråk, men diskussionerna, det följer väl ut. Ja, det gör det ju onekligen, och det ser vi ju på besökstalen och klart för killarna på isen att kliva in här eller skrinna in i Lövörs arena med det publiksnitt vi har i år. Det är klart att det stärker dem i ryggen också och spelar sin roll i den sportsliga prestationen naturligtvis också i förlängningen. Sen är det ju färskvara. Alltså gör vi samma sak i år som vi gör nästa år, så är jag säker på att då får vi en dipp igen. Utan det gäller ju hela tiden att vad är det för nya tag som ska till, va? Och sen tror vi en sak som vi gör, alltså Färjestad har historiskt och genom åren gjort väldigt, väldigt mycket bra saker. Bra paketering, bra prissättningar som vi har vässat till ytterligare. Men det vi har lagt till tror jag med kollegornas goda kompetens och hjälp, det är att vi har också blivit betydligt bättre på att berätta vad som faktiskt finns. Och uppenbarligen, tydligen, så är det också uppskattat av värmlänningarna som kommer. Ja, och det är en av de punkter vi har, att paketering är ju ett modernt och ganska bra ord. Men det gäller att hitta paketeringen till rätt kund, till rätt tillfälle, till rätt pris och så vidare. Och dessutom kunna berätta det på ett bra och smidigt sätt. Ett av de första sakerna som du sa till mig, Stefan, det var ju en undersökning som gjordes innan min tid. Det var ju att en allmänna uppfattning kring att kostnaderna går på hockey låg betydligt högre än den faktiska kostnaden. Vi vet också när vi har gjort vår läxa, vi har ju egentligen all data från lockout-säsongen. Mönster, beteenden, när biljetter köps och så vidare, den har vi analyserat. Den har ju slagit ihjäl lite valda sanningar. Det här med att motstånd är A och O. Att det spelar ingen roll vilket veckodag vi har. Kommer Frölunda hit så ska det vara 7, 7,5, 8 000. Vinner Färjestad massor av matcher, då kommer vi definitivt ha ett par tusen till på läktarna. Förlorar vi, ja, då spelar ingen roll vad vi gör, för då kommer ingen folk. Det där är sanningar som faktiskt inte är sanningar, utan våra mönster och vår dataanalys är faktiskt något helt annat. Det vill säga, vi kan faktiskt påverka utfallet av våra matcher på ett mycket mer genomgripande sätt än vad faktiskt som sker på isen. Och det är ju lite grann det som du säger till mig ibland, Stefan, att det som händer på isen kan inte du, Kemi, påverka, utan du kan bara påverka det du själv kan påverka, det vill säga det här kommunikationen, paketeringen, arenaupplevelsen och så vidare. Sen att vi har vunnit lite mer matcher i år, det är ju bara jätteplus. Du tar ingen cred där alltså? Nej, inte att vi har gjort så mycket mål, tror jag, pennan. Och så här nu när ingen hör oss, ja, så kan vi väl också ta åt oss lite av det. Och jag pratar mycket powerplay med pennan där. Så att du också? Ja, det är bra. Det är bra. Nej, men skämt åsido, ja, så har ju naturligtvis mycket av de här grejerna går ju hand i hand, och att det blir ett mer positivt surr ute på stan. Och det är lite grann som Stefan sa, att vi har försökt få ner axlarna lite grann. Vi är inte stora stygga vargen, utan vi gör väldigt mycket bra grejer. Vi tycker ganska mycket i vissa frågor som ibland naturligtvis sticker i folks ögon och i våra kollegors ögon kanske runt om i hockey Sverige. Men vi försöker göra det utifrån vad som är bra för Färjestad och allt annat som faktiskt på något vis hjälper hockeyn, Karlstad, Värmland att faktiskt ta steg framåt. Så det är lite grann kring dataanalysen, paketeringen, kommunikationen, vad vi är inne på, ner med axlarna lite grann, var lite mer transparent. Det som du, Stefan, har fått mycket cred för, det är att vi mörkar inte skador, utan vi berättar den här killen är skadad, och sen kanske vi inte berättar exakt vad det är för typ av skada, men vi är ganska transparenta med att den här killen kommer att spela på några matcher. Och det är väl ett sätt att bjuda in lite grann, få folk att vara lite mer, våra fans att vara lite mer del av Färjestad BK. Sen finns det jättemycket mer saker som inte vi har rott i hamn än och som vi inte riktigt har hunnit med. Ja, men det där är ju den här öppenheten, transparensen. Vi vill ju vara öppna och transparenta och tydliga så långt vi kan. Jag tror det sista jag gjorde igår så scrollade jag, för när man är ju både nyfiken och engagerad och involverad, så scrollar man sociala medier och
lite grann. Nu måste väl Färjestad fatta med alla skador att man måste agera, man måste ta in, och varför tar inte Färjestad in, och den borde man ta in, och du vet, vi har alla. Och det är ju ett härligt gott engagemang, och så vet jag själv där när jag lägger mig på kudden söndag kväll, rimligt sent, att jag sist jag pratade med innan jag la mig, då var inte frun utan det var Peter Jakobsson. Så, jo, den processen pågår dygnet runt i princip med att värdera, balansera, vad ska vi inte, upp och ner och fram och tillbaka. Så att, och den är ju lite svårare ibland att vara tydlig och transparent med, ja, av naturliga skäl. Men det är ju underbart att scrolla igenom och tycka att det finns ett jäkla engagemang, och det är också det engagemanget som vi ser på läktarna. Att folk kommer det och tycker om det. Mm. Och där har vi också bett om att få feedback. Vi gör vissa saker fantastiskt bra, men vissa saker gör vi inte fantastiskt bra, utan där har vi kanske tänkt fel, gjort fel, och där vill vi ha feedback för att verkligen kunna tillrätta, lägga de grejerna som vi faktiskt kan göra bättre. En annan del kring varför det har gått rätt bra, det är ju för att vi vet vad som är bra för Färjestad, och vi vet också när vi ska temasätta våra matcher. Det är ju ingen tillfällighet att vi hade Wallinhyllningen en lördag mot Frölunda, eller att vi firade 85 år en lördag mot Djurgården, eller att vi ska ha Himlen lyser lila gult emot ett HV71 och så vidare. Utan vi vet ju att det här ger det här lilla extra, och vi vet att då börjar efterfrågan vara större än utbudet, och de företagsekonomiska termerna kring sånt är ju alltid positivt när efterfrågan är större än utbudet, så att säga. Det är du på väg att säga nu att du tycker det är dags att bygga ut arenan alltså? Ja, jag var ju inne på ett tag att du inte skulle ha kontakt där, men nu har vi faktiskt det. Ja. Jag har gått till Larsson några gånger här under säsongerna, så att det är ju tusan att du inte kan bygga mer sittplatser. För vi har lapp på luckan vad gäller sittplatsdelarna, våra eventrum och så vidare. Mm. Och premiumplatser överhuvudtaget är ju det vi säljer först. Mm. Det är du dödat myt med att det är dyrt att gå på hockey, eller? Det är tvärtom egentligen, att folk, det vi märker, och det ska vi ha respekt för, och det ska vi, måste vi förstå, och det måste vi lära oss, att våran hardcore-kärna, de har vi kanske lite grann glömt bort om vi ska vara självkritiska under året. Det ser vi till att det kommer vi bli bättre på. Att de som är på varje match, de köper säsongskort eller hur de nu är här, de är alltid här och de älskar oss i vått och torrt, de är inte speciellt kritiska, de bara tycker om oss. Den gruppen människor eller fans måste vi vara ännu mer tydliga mot. Det är någonting vi kanske har missat lite grann i år i jakten på att jaga bra beläggningssiffror. Men det du säger nu är ju intressant, för vi vet ju att vi sitter ju då i möten med våra ståplatsgänget, med har bra planering med dem och så vidare. Men det är ju ett segment som är lättfångat. De som sitter i övriga arenan är ju inga kluster som ståplats egentligen kan ses som. Är det svårt att få kontakt med dem, eller har ni koll på vilka de är? Och kommer det feedback därifrån? Eller hur funkar det liksom? Vi får feedback ifrån alla typer av fansegment, det får vi. Och sen är det väl kanske mer konkret och de mest drivande är ju lite grann som vi slarvigt kallar ståplatspubliken. Och de vill ju ha hockeyn och matcharrangemangen och matchkänslan på ett sätt, vilket vi alla vill ha. Men sen har vi ju lite grann lyxproblemet att vi har lite ganska mycket nya fans som är på väg in, som kanske inte riktigt förstår vad man ska, hur man ska agera, vad man ska sjunga, när ska man applådera och så vidare. Du var på Melodifestivalen och slogs över hur fantastiskt de lyckades engagera publiken. Och det är lite grann det som vi ser över i samarbete med Hjältens ståplats. För det är någon som är drivande, det är någon som är arenaupplevelsen. Kan vi få dem i ryggen? Vi har vissa verktyg vi kan göra för att sittplatspubliken, nu raljerar vi lite när vi kallar dem sittplats och så vidare, men om vi gör det i det här sammanhanget så vet vi ju, alltså halsduksmatchen som exempel, vi fick närmare 8000 stå upp för våra fantastiska färger, var en del av matchen, och sen märker vi ju att direkt pucken släpps så är ju alla på plats i Löfbergs arena med i matchen. Och med ståplats som drivande då så skapar vi ju magi. Mm. Det finns det olika sätt för oss att jobba vidare med. Och det är ju diskussioner, klappor har den effekten att man får sitt plats att bli mer aktiv. Men vi har ju sagt att ingen älskar ju klappor, i alla fall i den här stan. Och det klappor kommer inte ske, kommer aldrig ske i den här arenan. Kanske kan vara en i alla fall. Ja, precis. Men det finns ju andra sätt. Och den behöver vi föra en diskussion med de drivande från ståplats. Så det är ju det som vi kallar punkten arenupplevelse. Där har vi gjort vissa saker som är riktigt bra. Vissa saker kanske inte har slagit 100 bra. Jag sitter och tjatar på vdn här om att vi ska investera för att kunna
erbjuda en mer komplett arenaupplevelse utifrån oavsett kundsegment. Var du tvungen att ta upp det också? Och han säger nej, men skämt åsido, så vi ser ju över alltså att allting ska ju ske under en tid fram till 2020 och kanske ännu längre, att vi behöver ta vissa steg, och sen om de stegen tas i år eller nästa år och så vidare, men vi har ju en bild framför oss där vi har utmaningar. Vissa saker går rätt bra som det är nu, men som du sa, att till nästa år måste vi ta nästa steg för att kunna bibehålla det här. Men det som du sa, en del saker blir bra, en del blir mindre bra. Men det är väl det enda vi kan lova här. Vi måste prova. Vi måste prova, och det kan vi väl garantera alla som lyssnar, att det kommer vi fortsätta att göra. Som en konsekvens blir det säkert en del rätt och en del fel. Förhoppningsvis mer av det första än det sista. Men det tillåter vi oss att göra. Det är ju liksom ett litet experimenterande vi måste få ha. Så här långt har vi träffat rimligt rätt, får jag väl ändå säga. Det tycker jag, och för att vi ska kunna ta de här stegen och göra, så behöver vi ju feedback. Gärna konstruktiv, kom gärna med lite idéer, inte bara det där var dåligt, utan vad var det som var dåligt och hur skulle man kunna göra det annorlunda? Så tror jag att vi är verkligen på god väg, för vi har ju hockey är ju en fantastisk produkt. Det är det är nog särskilt att vara på plats i en arena med mycket folk i, och med det intresse som vi ser, inte bara i arenan utan på stan och i sociala medier, på tv-siffrorna som kommer, så att följa Färjestad BK är enormt efterfrågat. Nu är det bara upp till oss att fortsätta och utveckla det här, där alla på något vis, oavsett utfall på matchen, ska ha förbaskat roligt när man är på plats i Löfbergs arena. Det kan ju bli förbannad för resultatet, men det var rätt okej ändå. Ja, lite grann att vann vi så var det wow. Skulle vi ha haft förlorat, så har vi haft förbaskat trevligt, och vi kommer nästa match igen och då kanske vi vinner. Och vi vet ju att vi vinner, vi förlorar. Det ser jättebra ut, det ser lite mindre bra ut. Du skrev ju någon fredagsbrev där, frustrationen över en lite sämre match. Och är du för in när det går bra? Och det är ju lite grann det, och det tycker jag vi ska spela på lite grann. Det är ju det som är liveidrott. I den känsloresan man är ute efter egentligen, och allra helst när den går uppåt. Men sen får du tugga i sig de här andra dagarna också, tyvärr. Men det ingår i... Mycket tråk. Ja, det är definitivt. De dagarna är mycket längre. Men nu då, nu har vi... Vi har en match hemma innan OS-uppehållet på torsdag. Linköping. Ett lag som normalt sett inte lockar den jätteskaran publiken. Men vi vet redan nu att på företagssidan finns inte en stol att få. Hur har den sidan levererat i år då, med tanke på att det är helgmatcher och företag kanske hellre här på veckodagar? Det är ju också en liten, den ska väl inte kanske säga att den är en totalt vald sanning, men den är lite grann överdriven, att så fort det inte är vardagar så är det svårt att få hit företag, hospitality, representation och så vidare. Den existerar, och vardagar ur den andra meningen är ju eftertraktat, så är det. Men vi ser inte någon större fel i att vi har haft mycket lördagar utifrån den andemeningen. Och sen nu när vi väl har en lördag, eller torsdag nu på torsdag mot klubben utan guld, så är det ju lapp på luckan vad gäller matytor, loger, eventrum och så vidare. Enormt eftertraktat, och det är någonting vi märker över tid, att våra utrymmen går väldigt, väldigt bra. Det är de som säljer. Så det gäller att vara ute i god tid om man ska få plats där man faktiskt vill sitta, och det ser riktigt bra ut i resten av grundserien också. Nu är du elakt mot Linköping där, men det får väl passera. Det får passera. Då tar de säkert axlar allt. Nej, men om man bara snurrar på den, så det är lite kul. Det är, man säger Linköping som du säger kommer hit, det är deras klubbdirektör sa på något möte vi hade, kan ingen älska oss då? Eller sin ändran säger, kan ingen åtminstone hata oss då? Och det är väl den ynnesten vi har. Färjestad BK har en lång tradition, vi har en lång historia, vi rör upp känslor oavsett om vi spelar hemma eller borta. Och det skapar ett engagemang och det skapar ett jäkla intresse. Så det är ju förbaskat mycket roligare att sticka ut. Må hända lite kaxigt, må hända lite vad det nu kan vara. Nu är jag i sportens värld. Så det är ju jädra mycket roligare än att få en slätstruken figur som åker runt. Ja, så det tror vi också vi kan lova att vi tänker fortsätta göra. Och där har du väl också det här, varför kanske åttondelen mot Djurgården i fjol i avslutningen var helt magisk. Ja. Det är synd att en sån serie är bäst av tre bara. För då var det två gamla antagonister med si så många guld, si så många finaler och slutspelsmatcher i Malmö. Det var ju elektricitet verkligen. Sådana matcher vill man ju åt.
Ja, och vi har ju sett det nu, glädjande nog i Stockholm har det varit en hel del fullsatta matcher. De två matcher vi har gjort i Skandinavien har ju varit lapp på luckan, slutsålt. Nu har vi visserligen tystat dem två gånger. Men det är ju det som skapar intresse för idrotten, och det är för hockeyn, och det är det som är. Alltså ett fullsatt Skandinavien, vi är de första och bara tycker att det är helt fantastiskt att det är så. Och jag vet, jag tror det var fullsatt i Linköping här i helgen också. Ja. Alltså, det är ju nu hockeyn börjar växla upp. Och kan vi hitta de här nycklarna att få hockeyn i Sverige att vara en nivå högre över 52 grundspelsomgångar, så kommer allting bara bli så mycket, mycket bättre. Och det är därför, svar på din fråga inledningsvis där, att kan vi komma med goda råd till andra klubbar? Absolut. Mm. De delar vi med oss. Och det innebär ju inte att vi inte frågar om varför Jönköping eller HV71 har sånt engagemang på sitt plats, och att de har så pass bra beläggning över så många, många år. Skandinavium, hur kan de locka ha ett snitt på 9000 varje match? Vad är det ni gör bra? Mm. Vad kan vi lära oss? Och där försöker vi att se och lära på ganska ödmjukt sätt ifrån alla klubbar, att vissa saker fungerar bra i Karlstad, vissa saker fungerar inte alls i Karlstad, men vi måste ju testa dem. Och alla idéer är ju bra, och det är också en stor fördel vi har när vi pratar lite grann speloptimering av spelschema, utbyta tankar, att det är ett avlångt land. Det finns väldigt mycket fördelar av att ha en ganska transparent diskussion om saker och ting. Vi vet att uppe i Skellefteå så krävs det här för att det ska nå klimax. I Karlstad så behöver vi det här för att det ska nå. Och sen på de andra ställena så är det lite andra faktorer som spelar in. Och kan vi som samköra det där och hjälpa varann, så tillvida om vi pratar utanför isen, så är det ju här bara till gagn för alla. Mm. Och sen att när de väl kommer hit, eller när vi kommer på plats, så finns det ju inte någon speciellt många ömma kramar, utan då är det... Det är en helt annan sak. Det är en helt annan sak. Ja, det blir en paus på 3-4 timmar där. Ja, så kan man prata. Det är lite grann som grabbarna säger, många är ju kompisar med andra i laget, men dagen innan match så pratar man inte med varandra. Och så kan man prata med varandra 2 dagar efter matchen. Men, tre ibland. Ja, precis. Det beror lite grann på utfallet. Men så är det naturligtvis för oss också, att vi verkligen uppskattar att jag hade HV här förra veckan. Jag lärde mig jättemycket av Johan från HV där, som kommer att hjälpa oss i framtiden. Mm. Han heter för Johan i HV. Som går den i Göteborg. Ja, ungefär. Ja. Nej, men det är väl ingen hemlighet. Vi gör bra saker själva, men vi gör själv också alla bra idéer som finns överallt annars. Mm. Inom, utom hockeyn, inom, utom landets gränser. Så att vad helst vi kan hitta som vi kan anpassa och använda i våran värld, så gör vi det naturligtvis. Och sen är vi fullt medvetna om att det är en föränderlig värld vi lever i. Allt vad gäller upplevelse, de här mjuka värdena, hårda värdena. Vad vi behöver ta för steg internt, externt, för att kunna hänga med i de preferenser som florerar där ute på marknaden. Så att bara för att vi har haft en okej utveckling i år, så är det inte att vi sätter oss fat and happy, som du brukar använda och njuta av. Men du har sagt det. Ja, du har sagt det någon gång. Blir nu inte fat and happy här, Johan, för jag kommer att kräva leverans nästa år också. Så vi ligger, tycker jag, steget inte före, men vi ligger i alla fall ganska bra in i framtiden. Sen ska ju allting haka på där och så vidare. Så att, nej, det känns spännande där. Med det spelschemaförslag som ligger nu, ser vi att vi får en bra säsong även nästa år med de tankesätt som ni har implementerat i år? Nu är det ju så att spelschemat ligger som ett utkast. Vi vet inte alla förutsättningar där. Alla vet ju att det är eventuellt 2 lag som kan bytas ut. Det påverkar ju naturligtvis jättemycket. Mm. Skulle det bli ett Stockholmslag till, så kommer det påverka enormt. Kommer ett Malmö eller ett Skånelag upp, så kommer det påverka. Så att det är svårt att säga exakt hur spelschemat kommer att bli nästa år. Men överlag så har vi några guldkorn som vi redan idag har påbörjat samtal med respektive klubb. Vi har planerat några jätteevent på hemmaplan här, som kommer att gå allting i lås, så kan vi släppa dem så fort vi har hjälpt dem att spela sista matchen för i år, vilket kommer att vara en sån här save the date nivå på. Så att, och sen också med den diskussion vi har haft med framförallt ståplats, att lite grann där komma tillbaka till det vi gjorde en gång i tiden, att få alla med grönt hjärta, oavsett planbok, oavsett nivå i samhället, oavsett vilken plats i arenan du är i, att vi faktiskt har en sak gemensamt. Vi älskar Färjestad BK. Hur kan vi göra det ännu starkare och tillsammans, inte bara tillsammans för skölden, utan tillsammans göra roliga aktiviteter? Är det att åka med ett eget tåg någonstans? Är det att ha en förfest, efterfest i samband med någon rolig match? Vad kan det vara? Jo, det är det där vi håller på att titta lite grann, att verkligen bli
typ känner sig med allihop och har det här grönvita hjärta som den gemensamma nämnaren. Det jobbar vi mycket med nu. Så det kortare svaret på frågan du ställde är att ja, det kommer att vara ett kanonspelschema och ja, det kommer att finnas ännu större anledning att komma och se på Färjestad BK även nästa säsong. Det var en bra paketering av jättebra, det du sa. Ja. Ja. Ja, det är bra. Ja. Nu fick du mig att känna mig lite så här, att jag yrar. Men, nej, inte alls. Nej, jättebra. Nej, men, jag försöker sammanfatta för mig själv. Ja, bara, eller hur? Bra. Ja. Ja, det är bra. Och sen en viktig sak då, som ni säkert märker att vi har förbaskat roligt på jobbet. En grundförutsättning. Det är en grundförutsättning och det är lite så, även om vi kanske svär på varann när vi har förlorat några matcher och så är det... Aldrig åt det här hållet, men... Nej, men åt det hållet. Ja, okay. Och olika nivåer och så vidare, sport och så vidare. Vi drar åt samma håll, vi vill samma sak, vi har riktigt, riktigt roligt. Mm. Sen kanske inte var den trevligaste Stefan Larsson man träffade efter någon Luleåresa här för någon vecka sedan, men... Vi kommer över det också. Jag får en tugga i sig. Det får man tugga i sig. Det blir buss framöver. Det blir buss. Flyg går inte. Och när de går så förlorar vi. Nej, det blir buss. Mm. Ja. Drömscenarierna inför slutspel. För slutspel ska vi till såklart. Såklart. Hur ser resan ut? Det vore ju, min dröm vore ju att få kliva in i en kvartsfinal mot kvartsfinal mot Frölunda. Kanske HV. Så skulle jag vilja ha en semi. Eller en final emot Djurgården. För Djurgården har vi slagit ganska många gånger. Det tryck som kan bli på Hovet är ju helt fantastiskt. Mm. Men att få HV, Frölunda och Djurgården i ett slutspel, de här som har varit med under så många år, där vi har så mycket historia, att få slå dem är ju alltid lite extra. Alla matcher ska vinnas, men i alla fall, du frågar vad jag kände, så är det att få slå... Drömmen måste den få göra. Slå ut Frölunda, slå ut Djurgården, slå ut HV och stå på torget. Det är ju den här ultimata. Men fram till dess så är det mycket matcher kvar. Det är 5 hemmamatcher. Vi vet ju inte förutsättningarna riktigt i slutspelet. Det enda vi vet att det är det bästa är ju kvar. Och vi har haft en sån här skön inramning av våra matcher som har varit, så kommer det bara bli bättre just nu. Så får vi se om vi kan leva upp till målsättningen redan i år. Eller om det är 2020 som senast vi har den här leveransen som du har krävt. Definitivt gå för det. Vad har vi? 9 matcher sammantaget. 4 hemma, 5... Nej, 4 borta, 5 hemma. Va? Mm. Kvar av grundserien. Och det är klart att med hänsyn till hur tabellen ser ut där så kommer stödet på läktarna vara jäkligt viktigt. De här som återstår. Så att, och sen måste jag gillar det där scenariot. Ja, ja. Bra. Och vi måste ju också en given förutsättning i alla fall. Nu är det lite så här ogivna delar kring slutspelet, men vi ska dels ta oss dit. Men den sista grundspelsmatchen hemma mot HV71, det vi kallar Himlen lyser lila gult. Vi slängde ut lite nabrovink i fredags var det. Och vi har väl aldrig nästan sett en sån enorm respons på sociala medier kring dels dräkten, dels epitetet, dels... Det gör ju det här att man de klassiska färgerna, de livar upp i positiv anda. Så det är någonting laddat med lila-gult på egentligen bara på... Skapar engagemang. Det skapar engagemang och det skapar någonting att man går som samman för sitt Färjestad på något vis. Man blir både rörd och förvånad över vilket enormt engagemang. Glad, man blir så glad så att det är svårt att sätta ord på det. Men just det tycker jag är nästan den mest sammanfattningen av det här att wow, vilka fans vi har där ute och vad de brinner för Färjestad BK. Gott. Glöm nu inte vår sista hemmamatch innan OS-uppehållet nu på torsdag. Kom och stötta grabbarna i kampen om placeringarna där uppe i toppen. Linköping kommer på besök och biljettinfo och allt annat hittar ni som vanligt på färjestadbk.se. God kväll. Presenteras av Carl Steinerhöj. Hej, Christer med personal här. Välkommen till vår butik, nu även på nätet. maxikasta.se